Ja. Så har vi nått fram till den sista tredjedel av Ravels Vals noble et sentimental. Och här är intressant för satsen heter epilog och det är liksom en konklusion av det hela. Här upplever jag att Ravels nostalgi över den här perioden med Wienervals och sådär kommer till uttryck, att han följer på en måte en psalm om en tidsperiod som inte mer existerar. Det är en svunnen tid. Han levde ju i Frankrike, så han levde ju inte i Wien där, men i vart fall, alltså det är min förtolkning, han har inte skrivit själv om det här, men i vart fall i den sista sats så befinner vi oss liksom i en dröm. Och jag vet inte om ni kan genkänna några av de valser som jag har spelat tidigare, men nu befinner vi oss i en stor säl. Var det tidigare har människor har dansat det här Wienervalsen. Men den är tom. Och man hör kun ekot från väggarna. Det är en säl som är tom. Det är inte människor mer. Men i väggarna finns alla de här melodier, valsmelodier, som fragment. Kun i små, små stycken. Och så att det är en drömvärld. Och en form för erinringen för en svunnen tid. Och om man då för in Martinus så är det liksom att enpoligheten i den här valsperioden med män och kvinnor och det borgerliga samfund, det är väck. Och vi är ju liv på gränsen till det första världskrig där vår verket skrivs. Men jag syns det är spännande det här sista som man hör kun akustiken och väggen är en tom säl. Det är inte någon dansar vals mer, men man kan höra ekot i väggen.